Kylie here. Welcome to another reaction video. I'm excited because it's episode 15 of the Jaeger Sold That. Now, this is kind of a longer episode, but I really don't want to break it up into two videos because we're so close to the end. Let's get to it. Det är ovanligt i fält. Ja, det är det. Man har ju så här bra. Och nu sitter jag här med 75 kilos väska på ryggen. Det kommer nu på allvar. Det har man tränat för så jävla länge. Helt för jävligt kommer det bli. Och det vet man om redan nu. Det är beryktat som den tuffaste utbildningen du kan göra. Ja! I think this episode is all on CQB, I think. So close quarter combat, like urban operations. So it should be pretty good, I think. Strid i bebyggelse generellt är väldigt roligt. Och det är för att det är komplext och fysiskt utmanande. Och här kommer jag som plutonchef driva in och leda plutonen. Det är ju det här man väntar på. Utbildningen hittills leder fram till att vi ska kunna agera i plutonsram. Och det blir inte bara att utbilda på enskilda saker, utan det blir att utbilda en hel pluton i att lösa uppgift. Och det ska bli extremt roligt. Communication is essential in CQB. Strid i bebyggelse. Det är att vi lär oss att strida i bebyggelse. So if you just noticed, but every single soldier has their assigned role and they know exactly what they need to do in order to accomplish their mission, such as Norman here going through the window. Kan det vara den roligaste veckan vi haft hittills? Ah, det är... It's a lot of fun. Det är en fråga. Det kommer! 1000, 2000, 3000! I början av SIB-veckan så genomför vi då. So when he went through just now after throwing the grenade, he did leave his back exposed to a danger area, which was that open doorway. Just something to notice. I korta moment där vi bara gick igenom grundförfarandet, hur man tar ett rum, hur man rör sig i rummet. Det är inte alls som i skogen att du bara rör dig framåt, du hittar en ställning och du verkar, utan här gäller det verkligen att tänka på hur du rör dig. De flesta rummen är unika. Det går inte i princip aldrig, utan du måste på något sätt skapa en förmåga hos soldaten själv att lösa uppgiften. Anfallsstyrkan kommer att ansluta i vagn och kom! I linan, beredd att flytta skjuten. Ut kom! Bra, snabbt. Ge mig uppdatering på läget. Uppdatering på läget. Vi har tagit, rensat området fram till trapphuset. Vi har nu eld upp mot trappen, har säkrat nedervåningen. Ja, det är en skytt till där. Ja, det är tre stycken skyttar där. Bra, då kommer Erik här att anfalla igenom er. Ta livlinan djupen till taket. De ska ta en byggnad här och har en grupp som har tagit det gröna huset. En grupp som har tagit det bruna huset. Och vi vet att det finns minst två stycken fiender i det grå huset. Två grupper kommer genomföra understödseld mot det grå huset och därefter så kommer inbrytningsgruppen springa, ta inbrytningspunkt, bryta sig in för att ta och rensa huset då. Alltså vi genomför ett kort moment och så utvärderar vi, så man märker att man utvecklas verkligen på riktigt. När vi väl kom in, då rensade vi på jävligt bra. Jag tyckte det fungerade riktigt bra där. Fortsätt nu gruppchefen, bara ta det lugnt, andas. När det blir svårt, eldställningar, kolla hur ni vill göra, ge order framåt. So it seems like for some of their training area, they do have the scaffolding that they can actually walk on,
And it's actually good to get a bird's eye view of all the room clearing that's going on. So I've only had the opportunity one time to actually get on some scaffolding and to watch some really good CQB training. And that was when I was doing med coverage for the Green Berets, when they were teaching the Republic of Georgia Special Forces all these CQB tactics. And it was a lot of fun. Solklara utspisningsplatsen för idag, utan tvekan. Det är bra vibrationer. Ja, det är det. Det är bra vibrationer. Som du kan se runt omkring här så är det då massa hus uppbyggda. Vi har ju övat på det under förra veckan också. Och nu har de skickat hit oss till en uppbyggd stad som är bara gjord för Sibba. Ja, det är fan skitkul alltså. Imorgon är det vår pluton som möter de anställda i en dubbelsida. Vi är ju bara rekryter. De anställda har ju gjort den i grundutbildning och sen varit... Alltså varit aktiv inom yrket i många fler år än vi var. Kommer att få oss BT-utrustning. Det är ungefär som laserdomutrustning, att du har en mottagare på din kropp och sensor på ett vapen. Sen skjuter iväg lös ammunition, så registrerar sensorn skottet och skickar iväg en lasersignal. Och sen reagerar om signalen träffar den mottagare. So it's just like laser tag. The US military system is called MILES. Så det är ish laserdom, men på lite större. Ja, här bor vi. Kallas boendet. Sen här inne har vi vårt sovrum. Inne på betonggolvet där. Stridsfärdigt hus liksom, när man gör rätt åtgärder. Och det här är ju en av dem. Så. Ser du exakt det befäller vi i bilden? Exakt. Det är inte som att vara hemma på Borgindrikt. Men man får göra det bästa. Var det inte vapen så kommer jag få eld och bort, och då kommer det bara säga klick när jag skjuter. Om man känner in att jag har en sån viktig dag imorgon så vill man ju ha ett bra fungerande vapen. Jag tror det kommer bli intensivt. Det blir spännande. Så är det ju. So red tip, I think those are blanks. If I'm not mistaken. Du skulle försvara hela staden då. Det var ju grymt, grymt kul, för då fick man ju omsätta allt det man tränat på tidigare i en skarpare miljö liksom. Vi har precis utrustat oss med BT-system, sånt här lasersystem. Is Starbucks a common chain that you would find in Sweden? Så nu kan man ju faktiskt simulera att man dör på riktigt. Det blir mycket svårare nu, men vi har fått uppgift här att försvara ett visst område här i den här byn. Så nu ska vi förflytta oss till de här byggnaderna som vi ska försvara. Minera, egentligen göra precis vad vi vill. Bara se till att motståndaren inte kommer fram. Man vet att det kommer en hel skvadron med jägarsoldater och liksom alla varken vill prestera på topp. Squadron? Ja, det är jävligt spännande. Platoon? Jag är sjukt taggad. Maybe? I'm not sure. När man ser fienden så drar man i linan. Då åker sprinten. Is that a claymore? Vilket gör att explosionen går vidare i linan. I think it is. Spränger av försvarsladdningen. Vi hade ju mycket, mycket tid i förberedelse att vi kunde sätta byråer, stolar, sängar. För vårt mål var att vi skulle fördröja motståndaren och försöka göra det omöjligt för honom att komma in och ta stadens spång som vi då försvarade. Så man är lite så här småspänd och vill ju mest bara att ska ädda igång med mig. Vi bygger alla sina eldställningar. Du har ett visst elområde som bara ligger och bevakar. Det är väldigt, väldigt tyst. Det händer inte alls mycket. Vi har suttit här ett tag nu och inväntat en eventuell fiende som vi tror kommer komma genom skogen bakom huset där vi sitter. So being in a fixed position like that for a while, most likely they have sectors of fire, meaning that from what they can see, every single part of that is going to be covered by someone's rifle or gun. Från ingenting och timmar så bara smäller det av. Motståndare på höjden, Helge, kom. Du hör som du börjar skjutas i fjärran och hör på din radio att nu de och de visste i det och det händer. Ni måste anmäla nu om motståndaren bryter över vägen in mot den här byggnaden. He's dead. Wow. That was quick. And he's injured. Just på mycket fiender. Worm damage? Många blev skadade och så vidare, men vi fortsätter strida nu. Mer utdraget än vad jag trodde. Jag tror jag skulle vara snabbare.
Det var kul att få ha någon alltså dubbelsida övningen, så nu fick du verkligen riktigt motstånd. Det var verkligen kul, för då fick man verkligen mäta sig på riktigt. Det går riktigt, riktigt bra. En pluton har tagit full på nästan halva anfallande skvadronen. Anläggningen är ju väldigt, väldigt smart. Det är en av Europas absolut mest moderna anläggningar. Olika sensorer överallt som påverkar. Alltså, hur ser huset ut? Kan du skjuta igenom dig? Huvuddelen av personalen är ju givetvis den övade truppen. Men sen har vi ju folk som ser ut som jag gör nu med den här typen av gul väst. So not only are the soldiers actually wearing all the sensors, their Miles gear, but the houses are also equipped with the sensors. I mean, I think that is awesome. I had never even heard of that before. Vi är de som följer upp, beredda att kliva in och döma ut ifall det är någon som är skadad, men även framförallt att titta på stridstekniken och utvärdera den mot cheferna. Alltså man märkte att de kunde tränga, de gjorde inbrytningar på smart sätt och de kringgick oss på ett smart sätt också. Man märkte att de var vi kanske några steg framför oss i både erfarenhet och utbildning. Kapitera, vad är det som händer? Jag åker upp med min del utslagna. Vi har skyltar som ligger på fina sig gröna byggnaden. Titta på kartan. Det står en siffra på huset och ett område i en bokstav. Uppfattat. Getting down low. That's good. What happened? Sniper. Ooh. A sniper took him out. Edan död! Oh. Oh, that's not good. That's gonna make things more difficult now for them. Suppressive fire, so they can move buildings. Ni två, gå till växelinställning, nedervåningen, nu, framåt. Lever fortfarande. Blödningen är för närvarande stoppad. Det gör jävligt ont i armen. Den har dock sagt utslagen. Ja, men jag säger till dig att vi ska göra. Så att vi får öva. Det är stridsbåt tar sin ställe på nedervåningen nu. Och kommer understödja eran framryckning förbi den här dödszonen. Jag är kvar. Bra. Vad tycker du? Han svarar lite osammanhängande. Ja. So his mental status is altered. Ja. He's losing a lot of blood. Idag? Har du tryckning i sitt namn? Nej, det gör han inte. Nej. Yeah, that's not good. Väldigt tunn och snabbt god scenarialiskt handel. Bra. Du är vid liv. Oh, that's good. If he has radio pulses, that's a good sign. Sätter tourniquet på min del här. Hans arm är skadad, så jag måste få blödningen att stanna. Det var inte så långt efter befattningsutbildningen, så det tog ganska lång tid för mig att tänka och gå igenom alla de här stegen. Så att jag vet att jag gör rätt, liksom. Bra jobbat, Karlsson. Fahlbeck beredde understödja Karlsson med att i låga ställningar föra över den skadade Edal över korridoren ut i trapphuset. Lieutenant. Lieutenant. Vänta. Har du uppfattat? Alltså jag är mest impad över hur plutonchefen hade koll på allting. Alltså alla grupper och så. Jag tyckte det var sjukt coolt. Förflyttning av skadad. Ja. Ah. I don't know what that's called, that device they're using to pull it. It's like a... No, I don't remember. What is that called? Can someone remind me in the comments, please? Alltså det jag tänkte var att shit, vi ska få ner Edal för trappan liksom. MBS. Först tänker man bara, jag ska lyfta så här, men sen är det bara att man typ tar i allt man orkar. Oh, that would suck. For everyone. Ugh, not fun. Se på kartan. Ni befinner er i det här huset. Ja.
Ni ska framöka tillbaka hela vägen tillbaka till skvadronens samlingsplats. Skadade. So they have to move him to the CCP or the casualty collection point. Sen förflyttade vi oss till plutonssjukvården som skulle göra ett andra omhändertagande. Fahlbäck och Karlsson, bra jobbat med skadade. Orientering. Då kommer vi att försvara den här byggnaden. I think it's awesome that Lieutenant is actually in full kit and he's actually doing the exercise with them. I mean, I think that's just great. He's very hands-on, as you can see. 6 timmars strid. Marco vet att det var mycket jobbigare än man trodde att det skulle vara. Att du liksom på helspänn mentalt hela tiden för nästa sak som ska hända. A mortar, maybe? Det låter som att det är motståndaren skjuter någon form av nedhållande eld. Var uppmärksam på om han förflyttar sig mellan hus i ett eldområde kom. And here they come. Drop the grenade. Yeah, this place. De har precis brytit in i vår byggnad. Det var bara två grupper kvar. Vi får höra att de andra är sammanstöt i samma byggnad. Och när du hör att det är i samma byggnad och det verkar att motståndaren är nära, då börjar pulsen slå och känns shit, snart är det dags liksom. Fullt kriga. Trupp på vindsvåningen, vi har tagit djup till andra våningen, vi har eld mot vindsluckan. Uppfattat får mina gubbar på nedervåningen, var bara. Jag har inga gubbar på nedervåningen. Och motståndaren finns sig på vindsvåningen. Ja, vi kommer här, vi ska gå mellan båten. Plutonen mötte ju en skvadron, det vill säga the squadron a company? Mer än dubbelt så stor. Med färdigutbildade jägarsoldater. Jag tycker att det var omöjligt uppdrag. Orientering, du ska bli omgång för mycket ner till nedervåningar. Luckan sitter på maten. In i nästa rum, tvärs över. Oh! De bara bröt in och det var mycket bly i luften när man hör både smattra och smattra och smattra. And that ended that. Jag väljer då att försöka göra ett heroiskt moment. Jag hörde dansen bäst än registrerade när jag kämpade. Piporna möttes ju nästan så nära jag var. Vad jag då sen försöker ta skydd i det angränsande rummet medan de dundrar in då. Och då hör jag såklart att jag är jättenedkämpad. Jag är borta så länge så att säga. Och man ser han får nog vara hur taggad som helst. Det bara så här blir helt otaggad i ansiktet. Det var rätt kul att se. Fan var han hade liksom all vilja i världen bara kämpa vidare så bara dundra ut liksom. Oh, you know he had fun. You can see it in his face. He's having fun with this exercise. Det var så jäkla irriterande att se sig själv besegrad. För det var ju verkligen, de markerade verkligen, de tog hela rummet, tog hela ställningen, bara stod inte i oss nästan. Det var nästan lite förnedrande, inte för så, men de tog vinsten. Så. Visst, tidigare har alltid
liksom skjutit mot varandra på länge avstånd. Du kan inte riktigt referera till hur du skulle vara i skarp tjänst. Du fick verkligen känna den här liksom ursinnigheten över dig när du liksom, när du kontrat näring på varandra. Och liksom du har en kulspel som bara skjuter mot dig på kort avstånd. Och får verkligen tankebild att shit, så här kan det bli i verkligheten. Och då man verkligen fick den här upplevelsen att det är inte bara låtsas, det är inte bara skoj alltid, utan det är ju, det är ju skarpt egentligen. Alltså det är det vi övar för. Och det blir väldigt, väldigt tydligt när man såg den här kabinen riktad mot dem på så pass kort avstånd. Vi utbildas för att kanske sätta sig inför den mest stressade situationen som vi någonsin kommer uppleva i våra liv. Då du kanske blir beskjuten. Kanske kamrater träffad. Att hantera den här stressen. Vi utbildas ju för att vara soldater. Jag är intresserad av tandställning. Det man gör här är inte bara att man har det bra och man träffar kamrater och det finns något seriösare bakom det hela. Det är ju även förberedelse för att försvara Sverige. Att det kan komma att man skickas utomlands och kan vara i farliga zoner. För mig har det varit alltså, personlig utveckling. Men man måste ju komma ihåg att det är ju, vi tränas ju för krig. Och har man gjort värnplikten då får man ju liksom försvara sitt land. Hade fler gjort det så hade ju folk fattat att man inte vill ha krig. Folk har ju ifrågasatt mig. Tycker de att kriga? Tycker de att slåss? Varför gör det här? Men du behöver inte göra den här utbildningen för att tycker krig är bra. Utan tvärtom. Krig är dåligt. Krig är skit. Och jag tror inte det är någon här som innerst inne vill dra ut i krig. Alla vi som har gjort det här har ju en respekt för just krigsföring. Krig är någonting vi inte ska ha. So they made some very poignant comments, which I agree with, but deep down inside, most people do not want to go to war. And that's especially true if you're talking to combat vets, because only they have experienced what it's like to actually be on a battlefield. War is a horrible thing that most people do not want to experience. Jag ser framför er att ni har faktiskt stoppat en skvadron. På riktigt. Av ganska hög kvalitet, får vi tillägga. Det ska ni ta åt er. Mycket bra jobbat. Summa summarum, försvaret. Thumbs up. Och nu ska vi anfalla igen. Det ska bli kul ikväll, springa runt med lite mörker hjälpmedel och skjuta lys och sånt och sparka in dörrar. Det tar nog lång tid att bli bra på stigbyggelse, men det var ju första gången vi gjorde det och vi var ju verkligen rookies. Så att, det, vi var ju där och liksom lärde oss egentligen. Olle Olsson på andra pluton, han råkar ut för en skada här under den första delen av anfallet. Han ramlade och slog i magen. Vi har den otroliga förmånen att ha med oss två av Sveriges absolut bästa sjukvårdsinstruktörer som var framme hos honom inom 30 minuter och konstaterade att det var invändiga problem och är nu under blåljustransport inne i Linköping på universitetssjukhuset där. Carl, man blir så chockad liksom att han har blivit skadad på riktigt, så att det var inte alls kul att höra. Man är ju hemma nu på grund av en sjukskrivning då. Sibben tyckte det var jävligt roligt. Ja, han var deltagande i en timme av övningen. Jag och min stridsportskamrat fick en räddställning uppe på en höjd utanför byn. Det är skyttar till vänster om oss. So I need some clarification. I thought the recruits were actually defending and they had some experienced Jaeger soldats actually attacking them, but it sounds like he was also on an attacking platoon or squad. So if someone wants to clarify that for me, I'd appreciate it. Så du säger när vi kom upp då att det är en grupp. Jag beslutade mig för att försöka ta mig in till bebyggelsen igen, stället som ligger 150 meter bort. Börjar löpa ner för en slutning. I slutningen så trillar jag och flyger 2-3 meter och landar på en sten då. Oh. Stenen träffade i princip hela magen. Även om jag gjorde det väldigt ont för den tidpunkten då, så fortsatte jag springa och jag tänkte att jag kunde ta mig till bebyggelse fortfarande.
Men efter 20 minuter så tänker jag att det kommer inte försvinna, för det har inte försvunnit än så länge. Så då lyckas jag halta mig bort till vägen där jag fick hjälp då från övningsledare och befäl. Därefter så blev det en illfart upp till Linköpings sjukvård. Och då hade mjälten delats på mitten, kan man säga. Blev ju nedsövd. Så det var ju först när jag vaknade i uppvaket jag fick reda på att mjälten då. När det var en prio etta och jag visste att det är något som är fel i alla fall. Någonting som är ganska stort fel. Så då var jag ganska införstådd i att det är nog ganska kört med utbildningen nu det här året. Det var kul att vara hemma första dagen. Man är ändå liksom målet att komma tillbaka. Vad det betyder för utbildningen är väldigt svårt att säga. Det kommer behövas göra en granskning. Som jag kommer få fortsätta anställning som motjägarsoldat och kunna göra jägarprovet nästa år. Det är bara att köta på med de förutsättningar man har. Gör det man kan. Det är ju inte mer än det man kan göra. How often do they have these hunter tests that they are actually getting ready for? Is it just a once a year thing in the spring or the summer? But yeah, I feel sorry for him. He's home on con leave for probably a good 30 days or so. And he's not to be medically evaluated now to see if he can even return to the training. Hopefully he can, but regardless, he's going to have a huge delay of continuing training and when he can take that test. And that's not good at all. So I really do feel sorry for him. But I do like his attitude. I can only do what I can do, and I can only control what I can control. Bättre än att sacka ihop och tänka negativt. Det vinner inget på. Try to think positive. That does suck though. I feel sorry for him. I think he was the one who drove the trucks. The truck driver? Jag har ju fan varit med Olsson sen inryck. Vi var ju alltid stridsparskamrater under GMU-stadiet och sen har vi hållit ihop hela vägen nu och sen hamnade i samma grupp. Så vi har ju alltid sagt att vi ska köpa igenom. Det finns ju säkert hur många gånger som helst på film. Ja, att vi bara ska köpa igenom utbildningen och bli klara tillsammans. Liksom. Så det är jättetråkigt att han är borta liksom, från utbildningen. Ja, det var fan riktigt tråkigt alltså. Det var ingen höjd. Tyvärr, så man saknar lite liksom. Det här är konstanta bilsnacket, det finns inte längre. They're all just chilling on the floor. Nu är sista klämmen liksom. Nu börjar jag vara slutövning. Och sen jägarprovet. Så det är det sista vi gör nu liksom. Det ska bli kul, men det är lite tråkigt också. För nu börjar man fatta att man kanske kommer sakna lite. Ja, det är lugn förestånden. Verkligen. Det är det sista provet, sista övningen som rekryterna genomför under sin grundutbildning. So that was another great episode. I really enjoyed that. It was a lot of fun. I am kind of getting sad though, because it's almost the end of the series. Quick clarification, but why was the squad leader not leading the defensive exercise? How come the training lieutenant was? If someone wants to clarify, I'd appreciate it. Once the next episode's filmed, I'll put it right here.